Hejsan och välkomna till Jaktiga kanalen. Rasmus här. Idag tänkte jag att vi ska gå igenom lite olika vapen och vapenpaket som vi har på Jaktiga. Vi säljer absolut mest av vapenpaketen och det är egentligen största efterfrågan på dessa. Så idag tänkte jag att vi ska gå igenom lite vad det finns för olika vapen och vad det finns för olika paket. Vi har ju jättemycket olika paket, men jag har i alla fall tagit med de som går eller säljs mest eller som efterfrågas mest utav kunderna. Så en liten genomgång vad det finns för olika och kanske vad man bör tänka på. Det är en ganska mycket vapen som vi ska gå igenom, så därför kör de lite i kategorier. Helt enkelt, annars hade detta bordet blivit väldigt fullt. Det är ju så att man har ju någonting man kallar för insteg, som är kanske lite enklare. Och sen då så tar vi det lite uppåt. Men vi ska i alla fall börja med det vi kallar för våra instegspaket här på Jaktiga då. Och framför mig har jag Winchester XPR. Två olika modeller som ligger här. Och detta är väl egentligen det första insteget som vi har på Jaktiga. Är som sagt en Winchester studsare. Detta är en XPR, svart, adjustable. Ett vapen då som har justerbar kolkam. Treskottsmagasin. Justerbart tryck. Och är gängad ifrån fabrik. Så här går att välja precis vilken optik man vill ha. Vilken ljuddämpare man vill ha. Och det är då med fäste och montering. Man kan väl säga som så att oavsett vilket vapen som du väljer, mer eller mindre, så kommer ju det leverera. Du kommer kunna jaga med det. Alla vapen i stort sett skjuter ju bra idag, skulle jag väl våga säga. Så det handlar mycket om känsla, vad man tycker om, hur stor budget man har och vad man vill, ja, helt enkelt ha för typ av vapenpaket. Om jag skulle dela med mig av ett tips eller ett råd, så är det väl egentligen att lägga kanske lite mera pengar på optiken. För som jag sa då, alla vapen fungerar. Smäller och skjuter helt okej. Men vad som sitter uppe på, vad du tittar igenom, är ju högst individuellt egentligen. Och här ser du faktiskt skillnad beroende på vilket prisläge du lägger dig. Men detta är i alla fall vårt instegsvapen. Det är en XPR. Du har justerbar kolvkam, vilket är väldigt populärt idag och som är väldigt bra. För att komma upp då. På och få bra bild i kikan helt enkelt. Så det är ju väldigt bra. Just denna sitter med en Sabre ambassadör. En 2,5-10-50 kikare då med belyst riktmedel. Så detta är vårt instegsvapen kan man säga. Detta paketet som det ser ut här då. Då är det utan ljuddämpare. Ligger på 13,495. Inklusive fäste och montering. Kikarsikt och vapen. Vill man så kan man naturligtvis få en dämpare på denna. Så det är väl egentligen instegsvapnet. Sen har vi Winchester XPR med tumhålskoll. Detta är en laminatkoll då istället. Bygger på samma system. Allt är samma lika egentligen förutom kolven då. Här får du en tumhålskoll. Vilket gör att du kanske får lite stadigare skytte. Du får lite brantare grepp i den än vad du får på den som det inte är tumhål på då. En laminatkolv, också slitstark, precis som syntetkolven. Men ger en lite annan känsla med tumhålet, och det är väl tyck och smak egentligen vad man tycker om. Detta är också ett populärt paket som vi har. På denna sitter en Steiner Ranger 2,5-10-50. Också den då med belyst kikarsikte. Sitter en Stalon X108-dämpare på denna. Vilket har varit ett väldigt, väldigt populärt paket. Då går vi upp lite här nu då i prestanda på optiken. Det är lite bättre kikarsikte på denna. Och så sitter det dämpare på den också då. Så den ligger på 26 495. Så det hoppar lite och det kan man väl säga. Ju bättre optik du sätter, ju högre blir priserna på vapenpaketen då. Av förklarliga skäl. På XPR:en så märker man lite skillnad. Den blir lite tyngre. Dels har du en laminatkolv. Och sen med detta tumhålet och det där, så det blir lite mer vikt i den än vad det blir den lite enklare då i syntet. På tumhålskolven så har du även dubbla rembyggerfäste, vilket gör att du kan ha rem i den ena, och om du vill ha benstöd kan du sätta dig i den andra så du kan ha det på samtidigt. En liten smart fiffig grej. Men det är väl våra två instegsvapen egentligen kan man väl säga då, Winchester XPR.
Ja, om vi då fortsätter med vapen och vapenpaket ifrån Tikka och Saco. Det här har ju varit ett väldigt populärt vapen och de här vapenpaketen då på jaktja. Tikka kan man väl säga skjuter väldigt bra, fungerar i vått och torrt och är väl i lägre mellanprissegmentet kan man väl säga. Ska vi gå igenom de här lite olika modellerna då? Tilläggas kan ju att de här finns ju i en väldigt massa olika utförande och i olika typer av vapenpaket. Jag har ju bara ett litet urval här, annars hade jag fått ha hela rummet fullt. Men jag tänkte i alla fall att vi ska gå igenom de som är mest gångbara och de som brukar vara mest efterfrågade. Börjar vi ifrån botten, eller vad vi ska säga då, den enklare modellen. Det är alltså en Tikka T3X Lite. Detta är den jaktunika kolven. Den är väl brungrön eller vad vi ska säga. Den har inte justerbar kolvkam. Du kan inte justera bakkappan på den. Annars har den femskottsmagasin. Det fina med tickorna är ju att du kan komplettera med en bredare framstock via extra tillbehör då. Men annars har den traditionella säkringen, tickasäkringen. Som sagt, femskottsmagasin. Tickas egna spår här uppe på lådan då för kikarmontage. Men ett litet, lätt, kompakt vapen. Detta, om man säger som vapenpaket här på jaktja, är ju det absolut mest gångbara, är ju alltså denna då med en Sabre ambassadör 2,5-10-50 och en Triton 4-dämpare. Den ligger då på 18 995 och det är alltså då paket med Sabre kikarsikte och en Aimsport Triton-dämpare. Så det är den. Fortsätter vi då upp på nästa vapen. Så har vi då Tikka T3X Jaktia Edition. Även denna är med Jaktias unika kolv som är brungrön kan vi kalla det. Här då så hoppar du upp lite. Både i vad du får och lite i pris. På denna har du alltså justerbar kolvkam. Du har så du kan justera din bakkappa med mellanlägg. Det är alltså att få längden på kolven så att den passar så bra som möjligt. Du har femskottsmagasin. Denna bössan går ju också att få en mängd olika utförande. Du kan ha olika dämpare, du kan ha olika kikarsikter. Vi har flera olika paket just på denna modellen. Men detta är någonting som vi säljer väldigt mycket utav. Och det är alltså en Sabre ambassadör. Även detta då. 2,5-10-50 belyst. Med fäste och en Aimsport Triton 4-dämpare. Denna ligger på 23 995. Så du får faktiskt väldigt mycket vapen för pengarna. Det man kan säga är väl att anledningen till att vi har den med Sabre-siktet är väl egentligen för att det är ett insteg om man säger. Sen är det ju som sagt finns det en mängd olika typer av vapenpaket som vi har med olika typer av optik då. För optiken är ju väldigt individuellt och där får man känna sig fram för att hitta det man tycker om. Men det finns flera olika paket i butikerna. Men Sabre-ambassadören är väl det vi kör som insteg kan man säga. Men ett väldigt trevligt vapen. Här har du lite bredare framstock också. På denna Jakt Edition. Ett trevligt vapen. Skjuter bra. Inte så mycket att klaga på den. Fortsätter vi då lite ytterligare upp. Så har vi, jag glömde säga det förresten. Denna, om man säger Jakt Edition, går ju även då att få i vänsterutförande. Vilket detta vapen som vi hade här var då. Och det är tillägg på 1000 kronor för att få den i vänster. Men fortsätter vi uppåt då här så har vi då också en Tikka T3X Jakt Edition. Den är med svart kolv. På denna har du också justerbar kolvkam, vilket är väldigt trevligt om man skjuter med lite större optik. Du har så du kan förlänga bakkappan eller ändra bakkappan på denna för att få rätt längd. Du har femskottsmagasin och på denna svarta modellen har vi även snälltryck. Vilket då innebär att du skjuter fram avtryckan. Så har du ett snälltryck. Kan vara trevligt om man skjuter mycket på bana. Kanske precisionsskjuter. Kan även vara trevligt att ha vid jakt. Om man pyschar eller sådär.
Här finns också en mängd olika vapenpaket. Här har vi en Sabre X8. En 2-16-50 monterad på. Här hoppar det alltså upp lite i kikarsikte jämfört med den vi tittade på innan. Det är ju 4 gångers förstoringsväxel på Sabre Ambassadören. Hoppar du på X8 så har du 8 gångers förstoringsväxel, vilket gör att du får ett lite bredare spann då i din förstoring. På denna har du även parallaxjustering. Belyst är även denna. Det är ju Sabre Ambassadören också. På detta vapnet sitter det en Stalon X108 monterat och då även den bredare framstocken. På dem man går även och ändra på alla T3X. Så om du vill ha brantare pistolgrepp på dem så finns det som tillval. Detta vapenpaketet ligger på 29 995. Så här bör du faktiskt få ganska mycket för pengarna. Hoppar upp lite i optisk kvalitet. Och där finns som sagt en hel rad med olika vapenpaket om du vill ha annan optik. Så det finns. Tar vi ett annat vapen ifrån Saco Beretta, eller Saco gruppen då. Då är det Beretta BRX1. Vilket är ett vapen ju som har blivit väldigt populärt. På BRX:en har du så du kan justera bakkappan i längd. Du har straight pull-mekanism, vilket då gör att du behöver bara dra bak och fram när du repeterar. På Beretta BRX1 då så har du 3-lägessäkring, vilket då innebär att i första läget, helsäkrat läge, så kan du inte plundra den. Mittenläget kan du plundra i säkrat läge. Tredje läget fullt upp så smäller det. I övrigt då så har du pipbytssystem på BRX1. Du har integrerat kikarfäste på pipan och du har ett löstagbart femskottsmagasin eller lite signalfärg, vilket kan vara bra så man inte tappar bort det. Detta har blivit ett väldigt populärt vapen. Det fina med BRX-sättarna är ju då även att du kan skifta, så du kan använda denna både som högervapen och vänstervapen. Så du slipper tillägg för det och kan ju till och med vara 2 stycken i familjen som kanske använder samma vapen även om ni är höger- eller vänsterskytt då. Har blivit ett populärt vapen. Finns lite, ja, alla vapen finns ju att lägga i andra kolvar. Ifrån till exempel KKC och GRS. Men finns även en väldigt trevlig kolv till BRX1. Om man skulle vilja byta ut den. Om man vill ha något annat. Men ett väldigt trevligt och populärt vapen. Och BRX1 ligger på 21 499. Rent vapen. Finns även den som vapenpaket. Nästa vapen som vi har framför oss här är Saco S20. Det har också varit ett väldigt populärt vapen och vi har även den som vapenpaket på Jaktia. Saco S20 Hunter heter ju denna modellen. Saco S20 går ju att modifiera och ändra på en mängd olika vis. Detta är ju alltså Hunter-kolven, vilket då är en tumhålskolv. Kan ju även få den som precisionskolv och då har du ett öppet grepp och lite annan framstock. Men ett trevligt vapen du har så du kan justera bakkappan på denna. Du har justerbar kolvkam. Du har femskottsmagasin. Och här går som sagt att hitta på en väldigt massa grejer. Du har här på fästet eller på framstocken ett snabbfäste. Och även här på kolven då till vapenremmen. Du har de vanliga traditionella vapenremmarna här, eller vapenremsfästet här. Men här kan du sätta på tumplatta på den ena kolven, byta stockar som sagt. Ja, det finns hur mycket olika tillbehör som helst till denna. Saco S20 har vi ett paket som har varit mest gångbart. Det är alltså med en Steiner Ranger 2,5-10-50 belyst. Här hoppar du väl upp ytterligare i optisk kvalitet kan man väl säga. Det paketet sitter en Stalon X108 på också. Vilket jag inte har här då. Men ett sånt paket ligger på 34 995 kronor. Så ja, det är väl lite av de mest populära vapnena som vi saluför på Jaktia, som är då ifrån Saco-gruppen kan man väl säga.
Så alltså tickerna finns i lite olika nivåer. Väldigt välskjutande vapen. Går att få med kolvkam, utan kolvkam. Lätt, lite tyngre med snälltryck. Och sen finns det en mängd olika paket då, med olika optiker och olika ljuddämpare. BRX-1:an, väldigt modulärt vapen. Kommer nog komma ännu fler saker till detta vapnet ju längre de får hålla på med den. Som sagt, pipe-ytsystem, straight pull, trelägesäkring. Ja, ett trevligt vapen. Och sen har vi då Sako S20. Också ett modulärt vapen. Finns i olika kolvar, en hel mängd olika tillbehör. Ja, det var väl det som är mest populärt hos Ticka, Sako och Beretta. Ja, då har vi lite Sauer och Mauser här på bordet. Detta är väl egentligen mellanprisvapen kan man väl säga. Även här då har vi ju paket. Går att få en mängd olika utförande. Men jag tänker vi ska ta lite om vapnen i alla fall. Vi kan börja med Sauer. Detta är en Sauer 100 Classic XT. Denna är det justerbar kolvkam på, vilket det inte är. Men de flesta sätter faktiskt på denna. Justerbar kolvkam har blivit väldigt populärt och är väldigt bra att ha. För att förbättra sitt skytte och känslan i vapnet, får det lite mer anpassat för den. Sauer 100 i alla fall kommer med trelägesäkring. Vilket då innebär att du har säkrat läge. Du har ett läge där du kan plundra vapnet i säkrat läge. Och så har du osäkrat då. Kommer med 51 cm pipa. Gängat 15-1. Just detta paket som jag har här, som är ett som vi säljer ganska mycket av, är med en Steiner Ranger 2,5-10-50 belyst på. Och så har vi en Aim Sport Triton nummer 4 dämpare på. Detta paketet ligger på 25 995 kronor. Du har ett femskottsmagasin, så du får fem i magasinet och ett i loppet. Så detta är väl egentligen Sauers instegsvapen kan man väl säga, i Sauer-familjen. Nästa modell i Sauer-familjen är 101 GTI. Som namnet säger då, så är detta steget över 100. Just denna då, som heter GTI, kommer med laminatkolv. Den har justerbar kolvkam från fabrik, något som har blivit väldigt populärt och som är väldigt bra. Den har en tumhålskolv, vilket många tycker om att skjuta med, i ett väldigt skönt grepp. Det blir lite brantare vinkel på pistolgreppet. Den kommer med 51 cm pipa gängad i 15-1. Femskottsmagasin. Så det är 5 plus 1. Och sen har den en lite mer annorlunda säkring från Sauer 100 då. Så på denna sitter det en liten knapp för extra säkerhets skull. Går att plundra även i säkrat läge med hjälp av den knappen här då. Finns också denna i mycket olika paket. Just på denna sitter en Picatinny-skena med ett aimpoint på. Men rent vapen ligger denna på 27 495 kronor. Men ett väldigt kort, kompakt, trevligt vapen med mycket känsla. Sist men inte minst här då på bordet så har vi Mauser M18 Waldjagd. Ett kort, kompakt vapen. Väldigt lätt. Väldigt trevlig öppningsvinkel på slutstycket. Trelägesäkring, vilket då innebär säkrad, plundra i osäkrat läge, mellanläget och sen osäkrat. Även den, 51 cm pipa, 15-1 gänga, löstagbart magasin med möjlighet att få i 5 skott plus 1 i loppet. Ett kort, kompakt, trevligt, lätt vapen. Går även att lossa bakkappan här bak, så har man ett litet fack om man vill ha med någon liten borsnäck eller något med sig på vapnet. Vad vet jag. Möjligheten finns i alla fall. Men ett kort, kompakt, trevligt vapen. Ja, så det var lite om Sauer och Mauser. Instegsvapnen egentligen kan man väl säga ifrån dem. Jaha, sist här på bordet då. Och detta är Blaser och de vanligaste paketen vi har här. Man kan väl säga att detta är väl egentligen de dyraste vapenpaketen som vi har. Blaser är lite dyrare, men är ju ett väldigt, väldigt populärt vapen som många av er säkert känner till.
Vi har lite olika modeller som är de vanligaste hos oss på Jaktia. Vi kan väl börja då med en av instegsvapnen. Det finns ju R8 Professional. Och sen har vi då denna R8 Professional Success. Vilket då är med tumhålskolven. Många av er känner säkert till blaser. Men man kan väl säga att du har väl det mesta egentligen som du kan tänkas behöva på ett vapen här. Du har uppspänningssäkring. Du har straight pull, vilket många tycker om. Du har pipbytsystem så du kan byta pipa. Du har ett väldigt bra sadelmontage, snabbmontage. Gängad pipa. Ja, det mesta man kan tänkas behöva. Detta är Jaktia Edition, vilket då betyder att det är den här bruna kolven på vapnet, vilket har varit väldigt populärt. Går att få med egentligen vilken optik man vill då naturligtvis. Men på våra vapenpaket så har vi valt att kanske höja snittet lite på optiken. Det är ju ett premiumvapen och de flesta som lägger sig i denna prisklassen vill helt enkelt ha lite bättre optik. I detta fallet då är det en R8 Success, vilket är ett väldigt populärt paket där det sitter en Swarovski Z6 2-1250 belyst. Och en Stalon X108 ljuddämpare då. Denna ligger på 78 995 kronor. Så vi hoppar upp ganska rejält här nu. Men är ju som sagt var ett väldigt populärt vapen och ett populärt paket. Så därför försöker vi göra det. Och det är ju då inklusive sadelmontage och montering. Så det är väl egentligen insteget kan man säga i blasen. Det du kan ändra då för att få ner prislappen på denna är ju att byta optiken. Tar vi nästa vapen då som vi har så är det Blaser R8 Ultimate. Här hoppar vi upp ett snäpp både i vapnet. Ultimate-serien är ju än mer modulärt egentligen än vad den här vanliga Professional-serien är då. Det man kan göra här, våra vapen i Ultimate-serien är med justerbar kolkam. Vilket kommer från fabrik då, från Blaser. Du kan även byta bakkappor på dem. Du har denna då som är standard. Sen kan du även sätta på en som heter ERP där du kan justera längd, höjd och vinkel på bakkappan. Du kan ändra och sätta i en matchpipa, semipipa. Då byter du framstocken. Du kan ha en silencepipa. Ett sånt vapen som vi ska ta här alldeles strax. Så det finns ju väldigt mycket du kan göra med vapnet. Annars är det precis samma uppspänningssäkring, straight pull, löstagbart magasin, sadelmontaget. Men denna Ultimaten med justerbar kolvkam har vi ett paket som är med en size V6 2-1250 belyst och en Stalon X108 dämpare. Denna ligger på 88 995 kronor, färdigt paket då med sadelmontage och montering. Tar vi då nästa modell. Vi har ju även träkolvar ska ju tilläggas då. Som vapen och vapenpaket. Men detta är väl de som är de som går allra mest i butikerna kan man väl säga. Tar vi denna då så har vi en Ultimate Silence. Bygger på samma system som den vanliga Ultimaten. Det som skiljer egentligen är väl just det här då att det är en Silence. Vilket innebär att den har integrerad ljuddämpare. På pipan då. Så det är ju en, vad ska vi säga, overbarrel ljuddämpare som går hela vägen. Som faktiskt gör vapnet ganska trevligt. Du får en, tycker jag, väldigt skön balans i vapnet. Och är ju ett vapen som har blivit väldigt populärt. Många som tittar på denna. Därför har vi gjort den även med ett paket. Så här sitter en Leica Fortis, en 2-1250. Ljuddämpare är naturligtvis ingen för den är integrerad. Detta paketet ligger på 96 100 kronor. Och är då inklusive montage och montering. Så det var väl Blasers sortiment. Och ja, vi avslutar med det kanske mest exklusiva vi har. Hoppas ni har fått lite tankar och idéer om vad det finns för olika vapentyper, vapenpaket. Och lite vad man kanske bör tänka på. Så syns vi snart igen. Ha det så bra.